Till ett nytt klipp på min kanal. Jag heter Gustav och idag ska vi prata en del om IFK Värnamo, och det ska vi göra av anledningen att vi ska göra de bästa spelarnamnen i den södra fotbollsettan, kort och gott. Glöm inte att tumma upp klippet om ni tycker det här är kul. Tycker ni inte det är kul så behöver ni inte göra det, alltså tumma upp klippet, men ni kan kommentera vad, ja, ni fattar. Och prenumerera på kanalen jättegärna om ni vill det. Det här är den fjärde och sista delen i den här miniserien på kanalen där vi listar de bästa spelarnamnen i de fyra högsta serierna. Där det här då är den andra serien i tredje divisionen. Förra veckan gick vi igenom norra ettan. Och det var väldigt kul, vi hade en otrolig vinnare där. Givetvis kanske bästa namnet i hela fotbollssveriges fan historia eventuellt. Men det får ni titta på där. Och idag har vi också starka papper, men det är lite, inte lika spetsigt i södra ettan. Däremot är det väldigt många bra. Och vi ska börja med ett hedersomnämnande då till, vi har ju också gjort Superettan och Allsvenskan, vilket ni vet vid det här laget. Kanske gör ni inte det så kan ni gå in och kolla på det. Det är länkat i beskrivningen. Ihop med mycket annat. Och vi ska börja med ett hedersomnämnande till ganska många då, i och med att det är ganska brett här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken är det rent av. Vi ska börja med Hakim Araba. Bästa snubben att få när, alltså när ett lag är mål. Kviding i det här fallet, han har ju spelat för några klubbar i sitt liv. Men Hakim Araba, när han gör mål då blir man ju glad. Han får ett hedersomnämnande. Det får också Oskarshamns tidigare AIK-talang. Maxim Sant heter han. Vi har Amer Ibrahimovic i Skövde, också supernamn såklart. Simon Karlsson Adjei, numera Varberg, också får ett hedersomnämnande. Och sen har vi en till spelare som spelar i, vad fan spelar han någonstans? Kan det vara Lund? Det är, okej, Lundome kan det väl bli då. Men Lindome spelar han i. Och jag vet inte om det stämmer att han heter så här. Jag har fått, det står lite olika här och var. Att han heter Larsson också. Men han heter tydligen Felix Gigliden Larsson Vincense. Har jag fått upp här att det ska vara. Också supernamn såklart. Men den är lite knepigare. Det är också för att det är flera namn som gör det lite extra kul. Vi har Carl Boom också i Göteborg, men i Utsikten. Och så har vi, nu ska vi se om jag kommer ihåg exakt vad han heter då. Landskronas innermittfältare. Han heter Herb Prudence Nshimrimana. Smeknamn är Passy Prudence. Spelar i Landskrona som sagt, duktig innermittfältare som spelar i Superettan nästa år. Och det gör också IFK Värnamo, som vi då ska återkomma till, för de har flest namn på den här listan. Men deras målvakt, vitryssen Filip Vajtsiakovic. Mycket fin spelare. Han hörs på plan. För er som har sett ettan södra i år så har ni kanske sett Värnamo någon gång. Och då har ni noterat att han skriker väldigt. Man hör att det är han. Han skriker inte så högt men han har så otrolig bas. När han gormar ut så att man hör att det är han. Från 8 kilometer. Men in på topp 10. Där vi börjar med en riktigt bekant herre. Som numera spelar i Assyriska Jönköping. Och han har tidigare spelat många år i J-södra, över 200 matcher, och kom till Sverige första gången faktiskt i Östersund en gång i tiden, också varit i Kalmar. Daryl Smiley, underskattad spelare måste jag säga när han var i J-södra, men han var ju också vad heter det? Lite unik för att han är nordirländare, väl? Jag ska inte säga fel här. Nej, nordirländare. Och han heter Daryl Smiley, och det är ju ett riktigt bra namn. Ett riktigt bra namn är det. På alla sätt och vis. Vi har gått igenom några namn på sistone, eller i den här serien, som har lite, jag vet inte vad man ska kalla det för, men en, om jag säger Olof Måd, Per Boltegård Blom, sådana namn, så låter ju inte det som elitfotbollsspelare 2020. Och samma med Nils Fröling som är det tydligaste exemplet på det. Och här har vi en till sån. Och det är Staffan Hedbäck. Han spelar i Linköping. Och också bra, han är mittback där. Men Staffan Hedbäck, det är ju det är ett bra namn helt enkelt. Och också unikt. Jag vet inte om någon, det finns väldigt få som heter det i elitfotbollen.
Staffan Hedbäck, absolut, men Hedbäck och Staffan i samma namn, både och, är ju ganska så unikt bland unga fotbollsspelare, och det är glädjande att han är med, eller någonting. Men det är ett bra namn i alla fall. En annan som nämns i klippen från 2015, som vi då har gjort länkar i beskrivningen om ni vill kolla på dem, det är vår vän, assisterande tränare slash spelare i Utsikten, Martin Smedberg Dalense. Och här behöver jag inte tillägga någonting, ni vet att det är ett supernamn. Han hamnar långt ner för att han är så vedertagen, tänker jag. Alltså han hade kunnat spela ännu högre upp i den här ligan. Och i övrigt också, även om han har blivit lite till åren nu. Men han är 8 på listan. På 7:e plats hittar vi en jävligt bra spelare, måste jag säga. Högerbacken är han väl, i Landskrona Boys, Patrick Nwadike. Och han är som sagt bra, och när man också ser att han heter Patrick Nwadike så blir det ju ännu lite härligare, måste jag säga. Han är klar för Sirius, och det är ju jättekul faktiskt, för han har jag noterat under året att han har varit bra. Så härligt att Sirius plockade honom, eller ett allsvenskt lag överhuvudtaget. Grattis till det. Och vidare till det laget som då kommer att sätta mest prägel på den här listan, och det är IFK Värnamo. Och nu ska vi, hur många är det? 1, 2, 3, 4 på topp 6. Och den första kommer nu då, och då har vi redan nämnt Vaitse Jakovic. En spelare som har varit en av de bästa i Värnamo i år. En offensiv mittfältare som klev in i Värnamo från och med den här säsongen, vill jag minnas. Han heter Abdusalam Magashi. Säg ett bättre efternamn än Magashi. Perfekt! Det är helt perfekt. Alltså riktigt härligt namn, Magashi. Och han tar sig högt upp på den här listan, men inte på topp 5. För där kommer en spelare i... Ja, nu kommer jag på ett annat namn som har samma förnamn, men han är domare och inget annat. Men han har spelat, den här killen då, i Mjällby och i Landskrona Boys. Nu spelar han i Torns IF. Och han heter Granit Stagova. Så Granit Stagova, han är mittfältaren i Torn. Och ja, det att heta Granit, eller Granit blir det ju, men vi säger Granit, i förnamn är ju briljant på alla sätt. Och då kommer vi då in på den här domaren, som han heter Granit Makedonki. Och det är ju givetvis ännu bättre. Men vi får nöja oss, och det nöjer jag mig med, att prata om Granit Stagova. Eller Stagova. Vad säger man? Jag glömde vad man säger. Tjena Granit, lite muller här i bakgrunden. Han sa bara Granit. Jävla boys TV, alltså, vad är det frågan om, för helvete, ta tag i dig. Skojar bara. Landskrona Boys, bra på YouTube faktiskt. På 4:e plats. Nu kommer vi till 2 stycken som... De heter likadant nästan. Det är väldigt lite som skiljer. Men vi ska börja med målvakten, som faktiskt är i Landskrona nu, tror jag. Han stod också i Torn förra året. Jajamän, han har haft jätteproblem med skador. Han var borta i 2 år faktiskt, målvakten i Torns IF. Han heter Svante Hildeman. Klar för Landskrona Boys. Och jävla bra namn också, Svante Hildeman. Men det finns ett ännu bättre än det. Och han heter... Det är inte samma, det är inte så likt. Men när man ser framförallt efternamnen så är det ganska likt, utan att ha en stavelse samma i stort sett. Förutom vokalerna. Charlie Vindehall i IFK Värnamo, såklart. Spelade med förra året, men Charlie Vindehall låter ju... Det är ett oerhört härligt namn. Det låter ju... Det låter härligt bara. Det låter som en härlig människa, Charlie Vindahl. Jag tror säkert att han är en jävla fin kille. Och ja, Charlie Vindahl är på... han är på 3:e plats. Vi är redan framme, herregud. Men topp 3 är ju IFK Värnamo. Så att vi ska vidare till han som är 2:a på listan. Och det är en av de här nya zeeländarna de har tillskanskat sig genom åren. Pratar väldigt bra svenska, ska jag säga, redan. Han har varit i Sverige i... vad är det nu? 2 år är det. Som han har bott i Värnamo. Nej, han spelade i Nyköping innan, faktiskt. Men det är Francis De Vries. Också så här, ett namn man noterar när IFK Värnamo värvar en kille som heter Francis De Vries. En defensiv kugge i Värnamo. Som är, han är bra. Och Francis De Vries. Det blir liksom dubbel Francis De Vries.
Och nej, bra kille alltså. Hoppas han hänger med dem upp till Superettan nu, det tror jag han gör. Och vidare då till lite som det var med killen i Norrättan då, som vann den namnligan som vi inte nämner, för att ni får kolla på det själva. Men nej, det är inte alls samma grej. Skitsamma. Och det finns, ja, men vi pratade om han som var 10 på listan i Norrättans klipp, Gustav Stålnacke heter han, inte Stålhandske, Stålnacke är det. Han är ju, man hör ju på den killen att så här, norrländsk, eller en stor norrländsk målvakt som heter Gustav Stålnacke. Det är ju stereotypt perfekt. Här har vi en ny stereotyp perfektion. Och det är en annan Värnamo-spelare då som vinner namnligan. Och det är så härligt det här namnet, så att det är, han heter Johan i förnamn. Inget extra, det är väl det vanligaste tror jag i Sverige. Och ja, så tänker man då, vad heter han i efternamn? Men då är ju då den här snubben spelandes i IFK Värnamo, tidigare spelandes i Vinberg och en session i Falkenberg, som också, jag vet att han var med och byggde Falcon Alkoholfri Arena. För han, eller han var med i projektet här i alla fall. Jag tror att, säg att han är snickare. Vi låtsas att han är det. Han får den titeln om han inte har det. I alla fall. Men, Johan Lassagård. Det är så bra att heta, att han heter Johan Lassagård och har ett hantverksyrke. Nu tror jag inte han har det längre. Man hade det då. Och alltså att han är från Falkenberg också. Hoppas han är typ från Tvååker, hade varit ännu roligare. Det är han inte, han är från Vinberg. Men det är i alla fall utanför Falkenberg, så det är inte, det är ganska inte stort. I alla fall, hur stort är Vinberg? 600 pers. Det är en del av Falkenberg då. Men han, hoppas han är från ett, jag hoppas att han är uppvuxen långt åt fan i Halland. Alltså, kan vi hitta det bonnigaste som finns i Halland? Bonnigaste orten i Halland. Ja, då är ju Vinberg ett av dem. Men vi, jag tycker vi nöjer oss med Skogstorp. Där kommer Johan Lassagård ifrån. Så nu, Johan Lassagård, har jag en uppmaning till dig. Det är att du ändrar i ditt pass var du är född någonstans. Du är född i Skogstorp, born and raised, fram tills du flyttade till Falkenberg första gången. Och så är det med den saken. Grattis till Johan Lassagård och framförallt grattis till IFK Värnamo. Ni som kommer kolla på dem i Superettan har härliga dagar framför er namnmässigt vad gäller dem. Det var allt ifrån den här miniserien på bästa spelarnamn i Allsvenskan, Superettan, Norrättan och Söderettan då, va. Och så kommer ett klipp nästa vecka med de bästa spelarnamnen som ni har plockat fram i ett klipp som jag har länkat i beskrivningen också där. Det var ett tag sedan jag la ut det. Och nu kommer jag göra det då nästa vecka, bästa spelarnamnen som ni har tagit fram. Ni kan kommentera här under också på det. Kommentera den här listan om ni har några fler förslag. Prenumerera på kanalen, tumma upp. Och ha det så himla bra, så syns vi!